Egypten. Flodkulturen kring Nilen uppstod för cirka 5000 år sedan i Egypten. Nilen var en mycket viktig flod då den svämmade över med jämna mellanrum och det ledde till att man kunde odla mat på marken kring Nilen. Om man tittar på en karta över Egypten kan man se att det längre inne i Egypten är mycket öken och berg. Därför bodde de flesta av Egyptens befolkning omkring floden Nilen. Floden Nilen gjorde det möjligt för befolkningen i Egypten att relativt snabbt och smidigt kunna transportera varor och byggmaterial. Genom floden Nilen kunde man få fram byggmaterial till exempel till pyramiderna. Pyramiderna betraktas idag som ett av världens 7 underverk och är det sista av de 7 underverken som fortfarande står kvar än idag. Pyramiderna är gravplatser för faraoner. I flodkulturen i Egypten hade man en tro på ett liv efter döden. Det här kan man bland annat se när man tittar på hur faraonerna blev begravda. Tron på ett liv efter döden förklarar mycket av varför man smyckade gravplatserna för faraonerna med så dyrbara skatter. Farao var den som ledde Egypten och satt på makten i landet. Farao betraktades inte bara som landets ledare utan farao sågs dessutom som en gudomlig ledare i Egypten. Farao hade präster som fungerade som en koppling mellan honom och folket. Vad detta innebar var att farao fick hjälp för att behålla tron på honom som en gudomlig ledare. Under 1800-talet ökade intresset snabbt för den egyptiska forntiden. Detta berodde framförallt på att man lärde sig att tolka hieroglyferna som var det bildspråk som man hade använt i det forntida Egypten. Egyptologin, som är den gren inom vetenskapen som tittar närmare på forntidens Egypten, uppstod under 1800-talet. Att vi fick egyptologin vid den här tiden berodde på att det fanns ett stort intresse för frågor rörande forntidens Egypten under 1800-talet. Året 1922 sker ett stort och ganska revolutionerande genombrott i vår förståelse för den egyptiska forntida flodkulturen. Man hittar Tutankhamuns grav och kan konstatera att denna grav inte har plundrats, som man tidigare trott att alla gravar hade blivit utsatta för. Farao Tutankhamuns mumie och massiva skatter hittas i samband med detta fynd. Efter detta fynd ökar intresset för den egyptiska flodkulturen ytterligare under 1900-talet. Floden Nilen blir viktig för både transporter och för möjligheten att odla mat i den egyptiska flodkulturen som uppstod för cirka 5000 år sedan. Farao var Egyptens ledare och hade makten över landet men han betraktades också som gudomlig. Ökat intresse för forntidens Egypten under 1800-talet och 1900-talet. Detta beror bland annat på att man kan tolka hieroglyferna och på fyndet av Tutankhamuns grav.